Kan vi träffas? Jag har saker som jag tror kommer intressera dig, men jag vill ogärna diskutera dem över telefon. Gunilla verkar uppfatta allvaret och föreslår att de ska träffas på Bromma flygplats eftersom Gunilla mellanlandar där. Jag landar vid 5 och reser vidare till Visby vid 7-tiden för en konferens. Räcker tiden? Det tror jag. Annars följer jag med till Gotland. Jackie inser att det är en möjlighet. Då skulle hon kunna besöka Anton också. När de lagt på kommer ett sms från Gunilla. Jag reser inte ensam. Carl Eriksson ska med till Gotland. Bara så du vet. Jackie åker över till prästgården och tar ett varv runt huset för att kontrollera att dörrarna är låsta och alla fönster hela. Ingen verkar ha varit där, men varför skulle man? Hon tar ett djupt andetag och går över för att prata med Hillevi. Det är dags att dra nytta av grannens nyfikenhet. Jag kommer åka bort ett par dagar och tänkte att du kanske kunde ringa om någon dyker upp. Jasså, väntar hon besök fast hon ska åka bort? Nej då, inte alls, men det har visat sig vara en våg av inbrott i Avesta nyligen, ljuger Jackie, och det är bara 2 mil bort. Hon hoppas att hon inte skrämmer upp grannen nu, men Hillevis reaktion blir en annan än hon väntat. Avesta, ja, men där samlas ju allsköns kriminella sedan man öppnat den där flyktingförläggningen, säger Hillevi. Nu är det ju inte nödvändigtvis de som ligger bakom inbrotten, försöker Jackie matt. Jag säger bara att det inte är som förr, och nu har det kommit ryssar till Horndal, fortsätter Hillevi oberört. De hyr patronsgården, hörde jag. Det var förresten Kent Kalin som höll i uthyrningen. Stackars Kent.